Tiene con Chevy Hard de Shire Palmer. Que sí, es una full. Då ser vi att det är en kavitationsskada som är, man måste säga, en 6-7 cm bred, va? Och en 30 cm lång. Och ligger cirka 5 cm innanför periferin på bladet. Ja, det är 20 lång. 30 cm. Och nu är vi nere i Åsen maskinens turbin och tittar på bladen här. Och här har vi en gammal spricka som Bernd från VBB ska titta lite närmare på. Ja, det här får vi som slipa bort av vad det är för beläggning, det vet inte jag. Det är inte snällstål. Men det är väl en spackra på, ja. Stålspackel. Ja, men det står i protokollet att det är svetsat alltså, va? Det är det jag tycker var så konstigt, att det kommer inte ihåg det heller. Eller var det tränsen bara slipa? För att slipa vi bort den här, Johan, så då måste vi lägga in nytt. I så fall. Ja, den börjar släppa det här ändå, då. Vi får försöka slipa bort det då. Ska slipas. Ska inte slipas i någon spricka nu utan? Nej fan, det ska bara slipas bort så att den ser, vet du, att ändarna är på sprickan inte går vidare då. Skärpiva, men vi kör lite process. Ja. Den biten som man pekar på nu ska han slipa bort på den här isvetsade delen. Om det är isvetsat eller? Men det här är ju någon spackel. Är det spackel? Utanpå, ja visst fan är det här spackel. Men om det är spacklat över den där dragningen, det vet jag. Ja. Vi gick den på den första, sa du? På den första, då går den så här, va. Och över i hållkärlet här, va. Och på den andra så går den så här också, då, va. Lite. Ja, det syns ingenting som du kan se. Nej, inte i ändarna här nu då. Och den kan vi ta penetrant och titta på. För att det ögat kanske inte ser alltihopa. Nej, just det. Penetranten är för stora. Den har bara 10 gånger väl, så att det ska inte kunna se. Men för övrigt, men det är ju skålarna jättefina. De är fina, ja. Vad sa du? Titta på den där uppifrån det. Ja, jo, det är bara så här. Det är spackel. Ja, men det är löst. Nej. För det verkar vara rost bakom det. Ja, men det är ju så att veta att det var den där vidare. Ja. Jaha. Du ser, det är likadant här, va? Ja, ja. Har du mätt spalten här då? Nej, jag har inte gjort det. Det är det också. Sen vi på att byta kylare på generatorn också. Här på golvet ligger reglerstift.